Hej hej och välkomna till Ranch Simulator! Minecraft! Nästan faktiskt. Titta vad vi har gjort här! Vad fult det var när det var dag! Det var mycket, mycket, mycket färgstarkare på dagen. Vad var de har skitit där? Vi måste ha en sån där tunna där också. De har fuckat våran fina hörna vi har gjort till dem. Ja, med bajs. Där inne. Ja, det är jättefint. Men om man går in här och tittar så man känner sig som att ja, men det här vill man vara. Ja, fast nu ska ju jag göra ett hål i taket här. Ja, det är skitbra. Haha! Surprise, motherfucker! Ja, men här ska vi ju, när det blir barn och de växer upp, så kommer vi ju mörda här då. Ja, då tänkte jag att vi ska stå här uppe i snipernästet och mörda dem. För då borde man nå köttet och så. Det borde bli skit. Ja, förhoppningsvis. Och så får de ju lite natural daylight också. Ja, för fan, det är ju asbra. De får lite D-vitaminer, va? Ja, det är det. Ja. Vad händer nu då? Vi ska måla idag, va? Ja, nu ska vi måla lite. Jag ska först sätta lite god färg på golvet här borta. Ja, jag kan mjölka jätteslänge. Så kan du leka lite med måleriet. Ja. Ja, nämen mjölka absolut. Mjölka get måste man göra. Ja. Men fan, det är en daglig sysselsättning vi har här. Ja, det är skitkul. Ja, jätteroligt. Ser vi når den här i hörnet också. Där, ja. Har vi den slut på den där... den golvgråa är slut. Den golvgråa. Åh nej, men den är ju sparad. Den ska vara sparad, ja. Ja. Men vad fan vad den tar slut på sladd. Ja, det är ju liksom precis att att det räcker. Ja. Så. Perfekt. Perfektum. Perfektum rectum. Det hade ju inte skadat med två mjölkmaskiner till. Nej. Det hade det faktiskt inte gjort. Det skulle inte skada med lite mer bättre kamera överlag. Ja, nej, inte det heller. Så man inte åker upp i taket varje gång. Eller att de kunde göra så att jag inte behöver ta bort den här maskinen och sätta dit varje gång. Det hade varit underbart. Ja, men man ska inte begära så jävla mycket. Nej, det var ett färdigt spel. Ja, det är inte så att det är 1.0 där så att det är helt färdigt. Nej, precis. Det är ju faktiskt 1.01 om man ska vara kinkig. För det står uppe i hörnet fortfarande. Det är early access fortfarande fast det är 1.0. Ja. Det står det i alla fall. Ja. Undrar vart de har tänkt att gå med det här spelet. Vad är liksom... Vad har de för tanke? Monies. Ja, det är också... Det kan jag tänka mig att de har. Men i spelmässigt... Jag tror inte de har någon tanke. För att de har ju lagt in alltså farming. Husdjur vet jag ju att de ska lägga in. Jo. Alltså de kommer lägga in allt som alla andra sådana här simulatorspel har. Men det finns ingen tanke av hur det skulle varit egentligen. Jag tror de bara började med en tanke om att det skulle göra simulatorspel. Ja, och sen... Började med själva byggmotorn och sen har de lagt in liksom djur och sånt efteråt. Och sen bara, det här är kul att ha. Och det här är kul att ha. Aha. Det är inte så att de har en grand plan som att de sakta jobbar sig fram emot. Nej, fan är det. Nej, du tror inte det är så. Nej. Nej. Ja, om ni jobbar på Ranch Simulator får ni gärna berätta i kommentarerna. Ja, finns det några svenskar som gör det? Ja, nej, tror jag inte. Men om du hade gjort det. Ja. Då hade det varit spännande. Nu ska jag göra lite mer ost. Mer ost. Mer ost. Nu ska jag göra lite mer ost. Och sen ska jag göra mer ost. Har jag målat här? Jo, det har jag. Det är en jättebra låt jag gjorde. Ja, det är ju sjukt bra. Jag kallar den för Göra mer ost. Ah! Det hade jag... Lyruxen. Ja, nej, det tror jag inte att det skulle vara. Ni getosten viskar mitt namn, tror jag du skulle döpa den till faktiskt. Ja. Getosten viskar mitt namn. Goat mode! Goat mode! Goat mode! Nu målar jag hela taket också grått här, bara för att det ska bli målat. Ja, du brukar uppe. Göra vitt tak. Ja, men här är utanpå. Oh my god, ja det ser man ju inte ens. Det är... Nej, så det här är bara för att det ska... Åh, vad är jag in?
Bara för att det ska vara målat. Ja. Nu kan jag ha målat en vägg här inne. Jag vet inte riktigt vad jag målade. Ja, det är ju någonting med det här spelet som är så fascinerande. Det är ju liksom den här, som att man tittar på en trafikolycka. Det är ju lite samma sak som jag spelar det här. För att jag, det är ju inget, det är ju ett skitspel. Ja, ja. Men det är bra sånt. Det är ju inte bra. Det är ju roligt att spela, men det är inte bra på något vis. Tänk om de hade gjort det här liksom. Ja, men så här svinbra update här på Unreal 5. Ja. Och lagt in, tagit bort buggar, lagt in enklare sätt att bygga och göra saker och snapping och allt sånt där. Bra och lätt. Hur hade det här blivit då? Vet inte. Nej, det är det jag är rädd för. Det kanske hade blivit dåligt. Det kanske inte skulle varit spelbart alls, nej. Om det hade varit bra. Ja, eller så hade det bara varit tråkigt, för då hade man ju vetat vad som hände. Här vet man ju inte, här händer ju random grejer. Ja, man kan råka ta bort en vägg och hela basen exploderar. Ja, precis. Men du höll på att måla där, vart var du? Jag är på taket. Du är på tak, där är du, ja, vad fint du målar. Lite inneväggar blir målade också, för de sticker igenom taket här. Ja, just det. Just det. Den här ramen här då, den här är ju inte svart. Nej, det här är svart. Det är den golvgråa. Ja, precis. Den ska ju vara men grå. Men den är slut. Ja, men jag kan hämta nytt, ser du. Ja, om du kan. Jag kan, jag ska hämta. Jag åker dit. Så hade det varit coolt. Titta på vindruvorna först. Ska titta hur de ser ut. Fan, jag kör den här grova på insidan, men den var bra. Vi har så jävla mycket vindruvor. Här ska säljas. Jaså? Nu lever vi livet. Nu kommer vi rika igen, gamle gosse. Livets glada dagar. Åh, vindruvekungarna är tillbaka. Det här känns härligt. Damn, it feels good to be a gangster. Ja, verkligen. Här är det någonstans man är gangster, så är det här. Åh. Jag tror simulator. Inte att den här gråa som vi håller på att använda här finns sparad. Åh. Oh. Jo, det tror jag. Inte den ljusgråa. Nej. Det är också någonting man saknar. Man skulle kunna se den här färgkoden. Ja, för nu är den ljusgråa helt slut och jag kunde inte måla klart. Ja, jag skulle ändå inte kunna sett vilken det är, även fast vi hade burken kvar. Nej, det går inte. Men jag funderar på om jag har den sparad. Nej, det är inte olika, eller? Jo, är det inte? Jo, visst är det väl personligt? Det är väl i maskinen? Men du kan ju inte spara, det är ju min värld. Du borde alltså inte sparas kunna i maskinen. Ja, men jag tänker, du borde inte kunna spara över vad jag har sparat redan. Kan du ta bort mina sparade färger? Ja, det tror jag. What? Ja, men de läggs ju i en slott i maskinen. Jag trodde att vi såg olika i maskinen. Ja, vi kan titta. Jag för mig att det var så förut i alla fall. Det tror jag inte. Vi kan titta. Jag åkte till fel butik av någon anledning. Okej. Så jag är på väg bort dit. Ja, men jag ska bara ligga lite på sidan. Ja, jag älskar det. Ja, så skönt. Jag älskar det. Att ligga på sidan. Vem älskar det? Säg jag mig. Gör. Säg mig, vem älskar det? Säg mig. Säg det till mig. Jag fick upp han här om dagen igen, jävla vetan. Marco. Partille Martin. Partille Martin? Ja. Det låter som en... Partin. Någon på typ Robinson. Ja, precis. Han som alltid gjorde hyss. Gjorde han? Partille Martin. Ja, jo, men den är sparad. Den ljusgråa. Ja. Då köper jag ett par stycken här. Ja, jag ska komma och sälja vindruvor. Oj, nu får jag inte köpa fler, säger jag. För nu är fan pengarna nästan slut. Ja, men vänta någon minut bara. Så jävla kommer in så jävla mycket jävla vindruvsjävlar. Asså, aha. Det låter ju bra. Ja, du ska bara veta hur mycket jävla vindruvsjävlar jag har. Jättemånga, hoppas jag. Ja, det har jag. Mm. Oj. Fan, jag såg att man skulle kunna slänga sig över staketet. Man åker på vägen. Kan man från hemmet till Burger Love där. Så skulle man kunna... Eventuellt kunna hoppa över hela skit. Fast jag brukar alltid hamna framför muren. I och för sig. Men det kan vara en jävla ostberg. Vi har inte golv... Jag har inte golvgråa sparad. Okej, jag tittar. Ja,
Grape. Det där stack iväg lite pengar, ja. Mm. 2,7 gick, eller blev det. Yes, yes. Jag ska sätta upp lite korgar på en hög och sen kommer jag och titta på färg. Då sticker jag hem och fortsätter med den här ljusgråa då. Ja, men jag ska fixa måla. Golvgrå. Jag tror jag har den. Ja. För det hade ju varit nice ifall det var olika, för då är det ju om man ju dubbelt så många slots. Lyxigt. Väldigt lyxigt. Lybsket. Hardware store. Oh, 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 hardware store. Jag är ju otroligt sugen på den här gräsklipparen också, vill jag bara säga. Ja. Den är ju sjukt tråkig att köra med, men den är så cool. Så jävla långsam. Ja, det är fruktansvärt. Jo, men jag har en som är 1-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 
tre, fyra, fem, sex, sju. För vi ska säkert bygga jättemycket golv. Ja, den är snygg, den där, jag gillar den. Ja, tack. Ja, men det var absolut inga problem. Jag har valt den själv. Jag tycker vi borde kunna, det är inget, alltså aldrig någonsin här inne i butiken, så man borde bara kunna stjäla den här och ta med hem. Ja, ta med färgmaskinen hem, ja. Ja, varför inte? Färg är jävla skitfärg. Slit loss skiten. Ja, ta med bara. Ja. Det är aldrig någon personal. De sitter i en del butiker, men de gör ju inget. Fan, fick inte måla oskåpen. Nej. Åh nej, det slår på bensin i bilen. Åh nej! Nej, jag är fast i stan. Behöver vi ha rescue mission? Ja. Jag kommer. Har vi någon... Jo, vi har dunkar hemma, kommer jag på. Åh nej! De ligger i skåpen. Jag glider så mycket jag kan. Jag står vid Thrifty Europa. Ja, dit ska... Mitt i stan, vid torget typ. Där, du får en halv dunk. Ja. Det tror jag blir bra. Jättebra. Jag glider ganska länge faktiskt. Man kan rulla väldigt långt. Ja. Ibland, för ibland låser sig ju däcken när man stänger av bilen. Okej, okay, ja, nej, men jag har inte släppt W, så jag tror att den faktiskt gasar lite grann. Jag tror att den inte liksom rullar längre, utan den gasar. Jaha. Nej, nu stannar den för att du körde in i lyktstolpen. Åh nej. Nu kan jag inte ens backa. Men du är inne i stan? Ja, för fan. Jag är precis där man kör in i stan. Där kommer du! Ser du mig? Rescue mission! Där är du! Så ja! Ta med dunken här då. Fan vad skönt. Okej. Okay. Let's go! Fan vad nice! Parkeringsmätaren. Ja, den körde jag in i. Hur jävla kommer jag med golvfärg här? Wow! Vad coolt det låter nu. Vad sa du coolt? Det låter coolt när vi kör jämte varandra. Ja! Jag ska köra paket här, vad brukar göra. Ja, alltså... Ska man veta hur det ser ut för mig. Scream! Åh nej! Ja, du tar den vägen. Ja, det var ju närmare förstås. Åh jävlar vad fint det har blivit. Ja, nu är hela insidan målad. Inte taket. Ja. Men väggarna är målade i alla fall. Golven också tror jag. Ja, det här ser jättebra ut. Jag ska hämta... Men du behöver inte golfer egentligen, eller? Jo, det var någon bit i början där tror jag. Ja. Eventuellt. Jag ska hämta curlsvart i alla fall och sätta... Nu ser jag ju aldrig vilken som är curlsvart, men jag får med att det är den här. Det är den läggs bort där, ja. Ja. Ska fan tanka upp dunk och bil här nu. Ska tanka bil och dunk. Han ska tanka bil och dunk. Bil och han har dunk en dunk ska... på sin bil och han ska tanka båda två. Han ska tanka båda två. Ska tanka båda dunken. Det där var lite så här Asien-aspirerat kände jag. Tanka hela dunken. Nej, tanka. jag tänkte så här ceremoni i någon, ja, någon sånt där. Någon rökelse och grejer. Ja, just det. Rökelser. Ja. Ja, vi ska se här vad du hade för golv i början som inte hade varit målat, sa du. Ja, det, ja.
Det kan man undra. Jag tror allt är målat faktiskt. Det var någon av de där stolparna tror jag som inte blev rätt. Ja, just det. Det är golvet, ja, precis. Stämmer ja, faktiskt. Problemet är att den blir både golv, vägg och tak. Den går ju runt om. Oj, så målar den ena så. Det här var inte golvet. Var det inte? Nej, det här kändes inte bra. Du köper fel färg. Ja. Men jag hade en som var ljusare, så jag tror jag har sparat den ändå. Men den här var lite väl mörk. Men vart fan har jag... Den här har vi ingen hylla för då, tror jag. Är det den här jag står på? Nej. Ja, den ja. Det är som, inte på golvet, utan på stolpen som du... Aha, den var ju mörkare, ja. Jättemörk. Fan, hur många gråa har vi egentligen? Är det 50 nyanser av grått? Ja. Ska... Ja, just det. Nu målade jag en hylla här och den blev jättesvart. Den blev mörkare alltså. Ja, jag tog den hyllan som vi hade till golvet. Ja. Men nu har jag ändå inte mycket burkar, så jag ställer in dem där. Ja, det är lika bra. Nu har vi ju bytt ut den. Så kan vi ta... Jag kan hämta de andra golvgrejerna sen. Men skitsamma just nu. Jag tror att hela bygget är... Nej, jag vill ha... Jag vill fan ha... Det är ju... Jag vill ha vit. Har vi vit? Vi har... Ja, det har vi. Vi har kritvit. Ja, då så. Så, jag ställer på en där. Jag lånar den här lite. Ja, gör det. Jag ställer dunken där och sen tar jag... Nej, skitsamma. Korgarna får flyga iväg. De fick följa med lite. Hej då, korgarna. Kjallvor backar. Sådana kung. Så! Är det målat här inne i taket? Jag tror det. Jo, det ska det vara. Det är vitt. Då är det inte målat här borta i alla fall. Nej. Nej, nu blev det fint. Jävlar vad vitt och fint det blir. Brightar upp lite. Jag missade väggen här, ser jag. Ja. Vad ska den vara? Det ska vara sån grå, ja. Ja, den ljusgråa. Mm. Det känns mycket roligare när det är målat. Ja. Faktiskt. Ja, det känns mer färdigt då. Du, det var slut på grått. Nej, men fan, jag har ju det här. Vad dum jag. Det... Alltså, det var ju inte jag som sa det. Nej, det var faktiskt jag. Kanske dags att köpa gräsklipparen, för jag börjar känna att det här är fan... Det är lite väl högt gräs. Ja, det är det. Vi skulle kunna köpa två och sen ha race. Oh, världens wow. Långsammaste race, för den går ju i 5, tror jag. Ja, låter fantastiskt tråkigt, men det gör vi. Ja, det är det. Ja. Men det är också givande, tycker jag. Ja. Nu ska jag se om jag kan sortera färgerna här också. Det är lite jobbigt när de är så otroligt lika. Yes, Jeff, Goldblum. Jag gissar lite här. Jag har svårt att få tag på den här sugflärpen ibland från jätterna. Ja, få tillbaka den. Ja. Det är svårt när de står i sina små hår där. Har du applicerat korgarna? Och stå på? Nej, det borde jag göra. Men du har korgarna på bilen där. Ja, de är ju här inne. Eller bilen är här inne. Ja, det är den. Jag har plankor på en, men det är mycket bättre om man kör korg faktiskt. Ja, vi har gjort så här så man kan stå så här och titta över kanten. Ja, vi hade ju så äckligt många korgar. Så... Ja, vi har sjukt många. De står ju på ett torn. Där borta. Vad skulle jag göra? Jag skulle mjölka. Det där var 1 och det var 7 ton. 7 ton. Skulle du 7 ton? Skulle du 7 ton? Men den här i hörnet, den är jättesvår att få tag på. Måste man typ ducka och kolla i första person. Ja. Vi hade ju... Någon gång gjorde vi med logs. Ja. Det hade man ju kunnat gjort om man vill ta bort väggarna och sen köra logs istället. Jag vet att vi hade ett i höns då, så jag vet inte om det funkar med jätter. Men det jag antar att de inte heller kan gå över hur högt som helst. Nej, precis. Om man vill bygga med någonting annat istället. I guess att det är samma för alla djur. Nu är vi strax över halvfull kompost. Åh jävlar, din dröm är snart uppfylld. Hur länge har vi haft det? Typ 20 avsnitt eller någonting. Ja. Den är halvfull. Det tar sån tid. Jag har aldrig fyllt upp den här jäveln. För jag har en känsla av att det är så här typ 4 bäddar och så är det slut. Det tror jag.
Det är ju skitdåligt, allt i spelet. Ja, vi gissar i förväg här redan att det inte kommer att vara bra. Ja. Så, och så lite ägg. Vart har vi dem då? Det var ju här. Ja, då ställde jag mig på äggkorgen. Men det känns bra det här. Ja, jag gillar det. Det är en bra produktion. Det är skittråkigt att göra ost. Men vi kommer tjäna på det när vi väl ska sälja den. Ja, fy fan vad pengar vi kommer att få. Vi kanske aldrig mer kommer behöva jobba när vi väl har gjort de här ostarna och sålt dem. Nej, precis. Fan, jag har lite glömt det här nya, eller nya. Men det här andra hoppproduktionen, håller jag på att säga. Hopp, bilhoppningsarenan vi skulle göra. Det var ju lite mer rast vi hade. Ja, rast precis. Från jobbet. Ja, jag har glömt bort den, så den skulle jag nog vilja dra igång med snart igen. Den vi skulle bygga ny. Ja, for show. Se om vi kan göra något riktigt bra hopp. Kan vi prova med liksom alla bilar och med släpkärror och ja. Liksom vad funkar bäst? Kan det vara tanksläpet och lastbilen till exempel? Ja, man vet aldrig. Jag tror att det är jättedålig fysik på allt, så det kan bli spännande att se. Ja, exakt. Men det får vi prova någon annan gång, för det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon. Hej hej. Hej då.